I den här uppgiften så ska jag tala om vilket tal är 0,3 mindre än 5,03. Och det här betyder att jag tar talet 5,03 och så sen drar jag bort 0,3. Om jag inte vill beräkna det här i huvudet så kan jag ju ställa upp det som 5,03. Och så sen har jag minus här och jag ska dra bort 0,3. Så det är minus 0,3. Den här trean flyttar jag ner. Sedan så ska jag ta 0 minus 3. Det går inte. Jag måste låna 10 här. Så 10 minus 3, det är 7, komma. Och här har jag lånat en etta, så jag har 4 kvar. Så svaret blir 4,73. 4,73.